en summa pengar som är då A kronor halveras, vilket av följande uttryck beskriver detta. Och Det kan alltså vara flera stycken som är korrekta här. Och då börjar jag att titta på de här. Är det någonting som jag kan se som betyder att A här halveras. Och att halveras det är ju antingen att divideras med två eller att multipliceras med 0,5. Så den här första här, det är att dividera med 2, så Det betyder att summan halveras. Och likadant här att multipliceras med 0,5. Det betyder att summan halveras. Och att skriva 0,5 multiplicerat med A. Det är också detsamma som att skriva en halv multiplicerat med A. Så det där är också korrekt. Så det här är de tre alternativ som är korrekta. Så svar här. Så blir det alltså A dividerat med 2, halv multiplicerat med A och 0,5 multiplicerat med A.